Okej, tja Petter. Jag tänkte visa hur man använder såna plugins. Så jag kan gå in på Slotsia. Ska visa hur man kan hitta dem. När man har installerat ett plugin så här, så antingen så dyker det upp här till vänster, vilket är vanligast. Och det var Newsfeed widget som du inte hittar. Då tittar man först att den är aktiverad, och det är den. Det står deactivate här. Så den är aktiverad. Och då står VP Newsfeed widget. Och widget, det spelar om att det är att man behöver lägga in den i widget-menyerna. Så då går man in här, appearance, och så widgets. Så kan man öppna upp. Eller ska man öppna upp den i customize. Eller ska jag visa så här, kan man gå in i all pages också. Så vi ser, den här finns inte här. På settings kan också vissa ligga, som till exempel här, advanced iframe. Det är en plugin. Och den hittar jag här för att komma åt. Så jag skulle kolla först här till vänster, sen under settings som ligger där. Sen som det heter widget, då vet jag att den ligger under appearance widgets. Så om vi går in och kollar här så finns det då widgets, available widgets. Om vi scrollar ner här så ligger VP Feeds widget då. Då kan man välja att lägga den i footen eller headen eller sidebar. Man kan också göra så här att man går in här uppe och lägger till den. Så jag kan testa att lägga till den i headen här som jag har gjort då. Det ser ut så här, ska vi se. Så här ska vi se. Då ser vi här uppe till höger. Här kommer den här newsfeed-grejen upp då. Ett annat sätt att lägga till det är här till höger, widgets. You're customizing widgets. Jag vet inte. Jag trodde det, men det verkar inte den vilja. Det tredje sättet, det är att gå in på och lägga till widgets i pagen. Till exempel som ett element. Och då går man in så här. Då finns det widget area. Och då kan man lägga in här då. Jag la väl in en header 2 tror jag. Så nu lägger man in en widget area i sidan om man säger. Så vi går in på Slotsia nu. Då ska vi ha lagt till en widget area någonstans. Vänta. Undrar funkar det. Den ligger precis senaste slots, den ska ligga precis här någonstans. Nej, den ser jag inte där. Den ligger ner den där då. Kan vara så att det inte funkar ens. Header 1 kanske det var. Jag testar upp det till nu då. Vilken dag är ni? Header 1 var det, så den var ju tom nu. Testar det sådär. Där. Så. Nu kommer newsfeeden där istället. Så man lägger till ett widget där man kan stoppa in widgets som man har lagt ner som är plugins då. Samma sak blir för plant då. Där skulle du ha, vad sa du? Animated som du tittar på. Vi kollar väl som jag sa. Vi kollar först i verktyg. Här finns inte den. Vi kan kolla så den är aktiverad.
Animated. Ja, den är aktiverad. Och då ska jag gå in i utseende widgets. Så animated pb. Animate it image. Ja, det måste ju vara den då kanske. Oj. Och kan jag lägga in den i main sidebar då. Det är foten kanske. Lite osäker vad jag ska göra för någonting, men där har vi den, ja. Just det. Inställningar, animated. Scroll offset, name tablets. Okej. Den kan också dyka upp och längst ner på sidan. Typ liksom här nere någonstans. Eller här. Slider, settings. Lägger till en widget area här. Vad kallade vi ens? Footer kallade vi den, ja. Så. Ja, lite oklart vad den där ska göra för någonting, men du förstår idén, hoppas jag. Du frågar om det där är den animated image. Jaha, man måste ju lägga in en URL-kod då. Ja, men vi tar då. Trade in animated classes. Ja, sådär då. Okej. Jag vet inte vad som händer nu. Ja. Du förstår grejen när man får testa sig fram med den där just widgeten, hur den funkar. Men då fattar du hur man hittar på den i alla fall. Jaha, man ska slida in den på något sätt. Vänta, det kanske är så att man inte vill ha. Jag vet inte riktigt. Ja, det kanske är någon speciell typ av image som behöver vara för att kunna ha den där. Ja, lycka till. Ha det bra.